Jag sitter så fast. Så om du skulle, det vore fantastiskt om det var multiplayer, då skulle du komma med en bil, smyga upp bakom mig och hålla om mig. Alltså. Putta loss dig menar du? Nej, hålla om. Nej. Och hålla så skulle om, jag okay. sjunga Unchained Melody, så kunde vi tillsammans återskapa lerdrejarscenen ifrån Ghost. Det är det som händer på min skärm nu. Vi behöver spela fler multiplayer-spel, känner jag. Eller inte, kanske. Hello queens and kings of the nerdom. Hedlund här från podcasten Nördigt. Det är söndag morgon. Det är... Jag har inga byxor på mig, kan jag officiellt erkänna. Men jag har faktiskt min arbetsklädsel på mig, det vill säga mjukisbyxor. Jaha, du har gått fancy schmansch i det. Ja. Men jag har kaffe i min I love tågmugg. I och för sig, det är ett lok som är hjärtat istället, så det står I tåg tåg. Men... Jag har alltid stört dig på det, som LCD-display. Ja. Såhär, liquid crystal display. Random access memory. Ja. Nej. Dumt. Det är simulator-söndag! Ja, äntligen! Hej Mats Nylund. Hej. PCGamer, fz.se, nördigt.nu. Simulatorsöndag. Vi sitter här med Spin Tires. Mm. Det här har vi faktiskt fått frågor om på både mail och kommentarsfältet här på YouTube. Att spela Spin Tires! Och det är väl bara det att vi vill gärna spela det. Men vi försöker liksom variera det lite och göra lite olika varje söndag. Äntligen kanske det blir någonting bra igen efter de två senaste veckornas. Alltså de senaste två veckorna har ju varit misär. Ja, men det har varit helveteskapet i Ronja Rövardotter. Ja. Men Mats, berätta, vad är det här för någonting? Spin Tires. Spin Tires är alltså från OV Software, som är en britter som har gjort simulator-expansioner. Flight Sim, Railworks, vilket är motorn som Train Sim är byggt på. Mm-hmm. Så de har gjort en massa expansioner. Nu ska man göra ett spel som är prisbelönt för sin tech-demo. Och det är den vi har här. Ja, för det är inte ett färdigt spel ännu, det är bara en tech-demo. Ja, och de fick i somras så finansiera om det. De sökte 40 000 pund på Kickstarter, fick 63 tror jag. Om du tycker, alltså jag kör ju på en laptop och jag spelar in med fraps, så jag har dragit ner grafiken ganska rejält för att det ska flyta någorlunda. Det ser till och från fantastiskt ut, bara den här lilla demon, så att jag vill bara påminna dig, om du sitter och tittar på det här och sen har en ganska stark rigg hemma, så kommer det se betydligt bättre ut, både leran och grafiken runt omkring. Som på min till exempel. Påminn igen varför inte jag spelar in. Ja, det är fråga. Eller det kanske är för att jag är för slö för att klippa. Det kan ha med det att göra det också. Kan man det. Men Mats, vi har ju konstaterat att du tidigare har kört liksom allt möjligt i lumpen och sådär, så du har lite bättre koll på maskineriet än vad jag har. Alla de här, det är ju ingen liksom utformad meny direkt, kan vi inte säga. Nej, det finns en meny, men den är lite rudimentär. Ja, men allt det här, jag förstår ju vad all-wheel drive är. Det kan jag ta på och av. Jag förstår växlarna, jag förstår parkeringsbromsen och så här. Det, men diff-lock är inte jag med på vad det är. Det är alltså, bilar har en differential som gör så att hjulen kan spinna olika fort. Annars så skulle däcken slitas mycket i kurvor och sådär, för då går ju inre hjulet långsammare än ytterhjulet. Mm. Det är enkel fysik. Men om man sitter fast i lera så vill man låsa hjulen så att båda hjulen spinner lika fort. Ah. Då kan liksom ett hjul hjälpa till och dra loss det andra. Och det är det diffspärren är. Den låser axeln så att hjulen alltid snurrar lika fort. Ah, I see. Fysik, it works that way. Ja. Typ. Men jag kör omkring den här jeepen nu. Ja, det är också. UAC är det. UAZ. Ja, precis. Nu tror jag fastnat direkt. Vänta, jag måste sätta igång. Så, där. Och här får du se hur leran ser ut. Och om jag då tar bort all-wheel drive och diff-locken, då kommer jag bara stå och spinna här. Ja. Men drar du på fyrhjulsdriften så går det ju lite bättre. Och om ett hjul har lite fäste och du drar i diff-spärren så kommer du komma loss direkt nästan. Ja, jag tror det också. Men vad fan, för nu går det verkligen. Jag gasar fullt här. Ingenting händer. Nej. You, det är lite så att köra i lera. Right round, baby. Right round like a record, baby. Nu. Och nu drar jag igång här. Diff-locken. Nej, det hjälpte inte.
Okej, då får jag dra igång all-wheel drive då. Ja. Naturligtvis. Och då, ett, och två, och... Ah! Titta! Inga problem. Oj, nu har jag fallit en jättedjup lera här. Nu kommer jag knappt loss med någonting. Man ska ändra lite tid här. Man kan ju, den här stora klockan handlar ju om att man kan ändra tid på dygnet. Ja, och så kan du ställa pausa den om du vill ha samma tid hela tiden. Ja, precis. Här är det är rätt skönt om man inte vill... Oj, evening är jättefint. Där. Åh, vad mysigt. Det är vackert. Så tittar man framifrån på bilen och ser liksom... Ja, jag vet inte. Det är bara vackert. Man gräver sig fram genom gyttjan med glittrande strålkastare. Jag tog vänster vid första kurvan här, så att, för då kommer en liten... Det är någon slags hinderbana eller någonting här borta. Ja, det är det. Och jag följde den till höger och sen upp på kullen. Och där är det jättedjup lera med kuparen där nere på vägen. Höger, okej. Okay, jag åker till... Ja, det går en hinderbana runt hela. Ja, just. Eller en hinderbana, det går en väg runt hela. Men vad är tanken att de ska göra med det här då? Det är liksom... Jag vet inte. Det är ju simulator. Ja, det är ju det hittills. Det verkar, det är inget spel här, men... det de gör är att visa upp teknologin. Och jag antar att de ska göra någon slags racing-spel. Slash... någon slags trials med terrängbilar från Ryssland, kanske. Aha. Det vore ju rätt kul. Oj, vad den här leran var djup. Ja, är du uppe på kullen nu också? Ja, jag är uppe på kullen. Det är helt sanslöst, det är liksom bara sakta segar. Fast det här är ju som att köra i djup lera, som jag har faktiskt gjort i lumpen. Ja. Jag körde ju terränglans bil. Att köra i djup lera, det var ju lite som att köra båt liksom. Man vred ratten, efter en stund så började det svänga, men man åkte lite sidled. Jag ser gräset, Jonathan! Jag sitter helt fast med diffspärr och fyrstyr. Ja, nej, vänta, det rör sig lite. Jag rör mig framåt här, jag försöker ta mig mot gräset här nu så jag vet. Jag hoppas att det är fast mark där borta. Ja, vänta, då börjar fronten sjunka. Gräv. Nu börjar det bli Digger Simulator här. Ja, lite grann va. Fast det här är nog bättre terrängsimulator än Digger Simulator. Faktiskt. Men tror du att Digger Simulator skulle kunna dra nytta? Jag är loss! Woohoo! Ja, det är inte jag tror aldrig jag kommer loss. Att Digger Simulator skulle bli ett bättre spel med den här fysik- eller lermotorn? Ja, definitivt. Det är bara kolla på skillnaden mellan Farming Sim och Agricultural Sim. Oh, Agricultural Sim faktiskt har en sån här terrängmotor. Ah, just det. Men hur är den jämfört med det här då? Den är sämre. Det här är ju liksom... simulerar kontinuerligt liksom. Där är någon slags textur som gör att liksom när du plöjer... så simulerar den att marken förvrängs och så, men sen är den stenhård efter det. Det är som plöjer i betong liksom. Du gör fåror i den och sen när den väl stelnar så är det stenhårt. Aha. Så det är en rudimentär version av det här. Nej, jag tror fast nej ett av de här hindren. Det är någon slags betongdike här. Vänta, all-wheel drive. Ja, just det, herregud Hedlund. No. Men det här vore ju faktiskt, den här motorn vore ju fantastisk för en bondgårdssimulator. Men jag tänkte att köra runt med en traktor och köra fast i det här och få dra loss med kedjor och grejer. Det vore ju skitkul. Faktiskt. Jag kan se det fram. Nej, dike! Jag såg inte att det var vatten här. Nu kom ju UIG som släppte... de gav ut Agricultural Sim. Ja, just det. De har ju dumpat Actalogic som gjorde... Agricultural Sim för att de var såhär super. Jaha, de var ju de som låg bakom Bungee Jumping Simulator förra veckan också. Ja, men Agricultural Sim var liksom, det släpptes i alfa typ. Det fixades aldrig och UVG har dumpat dem och hittat en annan utvecklare som ska göra någonting som heter The Farmer. Aha. Det är Landwirt på tyska då. Som ska komma kanske i vinter. Landwirt? Ja. Vadå Landwirt? Ja, men det är en lantbrukare tydligen. Vet du vad det låter som? Nej. Så här, landskapsvirtuosen. Om man skulle översätta det till svenska. Det blir lite poetiskt och fint. Ja. Vad jobbar du som då? Nej, vi har ju landskapsvirtuos. Det skulle bli så här lite Stureplan att vara mjölkbonde. Ja. Men vad heter det? Nej! Ja. Fortsätt. Jag är fast i en backe bara. Ja, okej. Okay. Nej, den i alla fall. Den ska släppas någon gång i vinter, tror jag. Och den ser lite intressant ut, fast de bilder som finns är frimärkt stora. Oj, och det finns en film också, men den är private på YouTube, så den går inte att se. Ja, men då förstår jag att du är lite pepp, liksom. Det vore kul, men samtidigt, det de gjorde med Actalogic var så jävla cyniskt och taskigt mot de som köpte det.
liksom folk betalar 500 spänn för ett spel som är alfa och sen blir det aldrig färdigt. I'm spinning around na-na-na-na-na, where I chase the sun. Kalla mig knäpp, men ja. Kommer du ihåg PlayStation 3-eventet när de visade Motorstorm första gången? Ja. Den här som alla bara, gud, kommer det se ut så här på PlayStation 3? Och sen var det debatt i 2 miljoner år och sen bara, den är förrenderad. Ja, jag kan ha sagt något mer cyniskt än så. Men jag kommer ihåg det där. Och jag kommer ihåg att Motorstorm faktiskt var ganska bra. Ja. Åh, nu kom jag loss! Jag har stått och spunnit i den där leran hela tiden medan vi har pratat. Grattis! Tänk dig då ett Motorstorm racing-spel i, men lite, kanske lite mer sim i den, med den här lerfysiken, skulle jag tycka om. Jag gillar ju också Dirt-spelen, alltså för detta ja. Colin McRae rally-serien. Och lite mer sån här typ, alltså om det är ett Rally Sweden, säger vi, i snö, men så är det en liten pöl som faktiskt är en sån här typ av lera där det går att fastna, för att det händer ju. Ja, precis. Jag menar, det vore inget kul om det vore så här på hela banan, för det skulle ju bara ta 40 minuter att köra runt ett varv, men det här terrängfysiken liksom, med lite lerpölar här och var, lite vatten. Vattnet är ju fantastiskt snyggt för övrigt. Ja, nu står jag på en kulle i, jag vet inte, jag är fet fast alltså. Men Mats, vad säger du om att vi, det finns ju faktiskt en till bil i den här. Är det här någon polsk Jeep? Finns den här på riktigt? Det är en rysk armé-jeep, tror jag. Jaha, okej. Okay. Den finns i Operation Flashpoint och lite sånt där. Spremelsa lerskip. Prövet H verkar vara lysen. Oj, ja, Y på Xbox handkontroll. Oj, jag kommer, nej, jag rörde mig 1 centimeter. Jo. Nej, byt till lastbilen nu. Okej, den stora, Maz. Ja, MAZ, den finns också, tror jag, men jag har aldrig sett den på riktigt. Okej, jag trycker på knappen. Är du redo, du som tittar på YouTube? Da-da-da. Oh, bojakasha. Det är bäst att de är. Det står kök på nummerplåten. Eller ja, något. Oh. Det är, nej, men inte det där. Det är inte Omega. Det är någon sån här. Det ser ut som någon sån här grekisk symbol. Skitsamma. Kök på er. Ja. Ingenting händer nu. Oh, där. Den här bilen i alla fall. Den ser ut. Nu provar jag köra höger bara för att se vad som händer. Ja. Åh gud, den här är så mysig. Alltså, röken gillar jag som kommer ur avgasrören. Den är fantastisk. Röken, och kolla hur däcket deformeras när man kör. Det är jag nog inte sett i något spel. Jag ska försöka vrida kameran här så det går sådär. Åh! Det är jättevackert. Och sån här, typen sån här körde jag i lumpen, inte riktigt. Så här brutala bilar har vi nog inte i Sverige. Nej. Det är bara ryssar som bygger sånt här. Oj, lera! Ja, men han klarar det här skitenkelt. Det som har jobbigt för lilla jeepen, det klarar ju den här. Ja, och där jeepen börjar flyta så blåser ju bara den här på rakt genom en fors här som man kommer till. Påminner lite om Shelter, fast här är man i en jättestor lastbil istället för en liten grävling. Men vad är barnen då? Är det däcken? Barnen kan vara, barnet kan vara UAZ. Det är bara en kvar, det är, så här, det är efter en helund genomspelning. Ja, precis. Jag ser inte vad träden gör när man kör på den, de viker sig och studsar och... Oj. Ja, men det är väl korrekt, trädfysik. Ja, de borde gå av, men det kanske de gör om man kör på den tillräckligt fort. Här tycker jag ett prima exempel, igen. Jag har ju dragit ner grafiken ganska ordentligt på leran så att det ser inte, det ser mycket, jag kan se ännu bättre ut, men bara här ser man vad fasen, det är någonting, de är någonting bra på spåren alltså. Ja. Jo, alltså det, känslan är ju jävligt bra. Alltså ja. Det känns som att köra i djup lera när man bara liksom, man bara glider och man kan påverka sin riktning lite grann, men det är inte du som bestämmer, det är leran. Åh, vad det splattrar. Blä! Oj då, här kom det vatten. Men just hur leran beter sig, hur den packar sig framför hjulen och hur den liksom sprutar bakom, det... Det känns äkta. Det... Åh gud, och jag gillar hur däcken blev glansiga när vi kom ner i vattnet där. Ja, bilarna blir skitiga när man kör i lera och sen blir de rena när man kör i vattnet. Det är fantastiskt. Det är mycket så små detaljer som sånt här som de flesta spel lägger till som pynt. Det är i princip allt de har här. Så jag är lite mer orolig över vad själva spelet ska bli. Nu ser jag framför mig dock hur den här bilen, jag är på väg ut i forsen här. Ja. Och ska försöka ta mig över till andra sidan med jättelastbilen. Jag ser hur det, om jag fastnar, hur det skulle kunna vara en av de sämsta bilreservdelsreklamerna någonsin. Mekonomen, vi gör ditt billiv enklare. Eller någonting sånt.
Åh jävlar, det här är fint alltså. Jag gillar det. Vattnet hur det reagerar runt. Och det bara skvätter runt min truck. Det bara... Ja, hur liksom... Hur artikulerad den är. Den viker sig och rör sig i alla leder. Och däcken deformeras. Och oj, jag välte ett träd. Jag ska också välta ett träd. Det går att välta träd. Oh, nej, jag missade. Vänta nu. Är det skogen bara? Woodcutter Simulator 2014 confirmed. Det här är ju den sortens motor som man skulle vilja se att alla simulatorspel hade. Ja. Tyvärr verkar det väldigt få utvecklare som har den nivån. Åh jävlar, det kommer en skogsstigsbacke här. Ja, och när du har kommit över den och kommer ner på vägen igen så kan du ta vänster så kommer du tillbaka till start. Holy crap, jag glider bakåt. Jag stängde av all wheel och diff lock och det gick inte bra i den här backen kan jag säga. Nu! Alltså... Diffspärren är bra att ha avstängd på riktigt i alla fall, eftersom du skadar ju... Du kan ju skada bilen om du har den på för mycket. Det går att ha av träd, jag har lyckats, men jag vet inte riktigt vad som avgör om det är farten eller vinkeln eller vad det är. Och där! Jag har lyckats ha av ett träd. Okej, då ska jag försöka. In i ett träd! Jag... Tror jag hade av ett, faktiskt. Det singlar ner löv, vad vackert. Jag tror jag hade av ett träd. Nästa spelmotor till The Hunter det här då, så får man den här lastbilen som fordon tas ut till jaktplatsen. Det vore ju skitnice! Jag vet inte, tror jag att det skulle vara några djur kvar i den skogen efter att du körde? Nej! I don't give a shit! Oj. Alltså hur leran skvätter, hur däcken jobbar som du säger och hur leran faktiskt hamnar på bilen, den blir skitig, hur jag får... Jag ska faktiskt ändra dygnet här, nu är det ju evening 20.32, jag drar lite senare, nu blir det natta. Nattkörning, ja glöm inte lyset. Nej just det, i är det. Kolla här! Nej men ett racingspel, jag vet inte riktigt, eller bara använd motorn i någonting, implementera i något bra, i simulatorer, i bondsimulator. Eller, förlåt, landskapsvirtuos-simulator. Alltså du vet, Farming Sim heter ju Landwirtschaftssimulator på tyska. Ja, men då är det ju landskapsvirtuos-simulator. Ja. Nej men jag skulle vilja se den här i någon... Något spel som gör något med terrängen, inte att man bara kör på den. Nej. Som ett bondgårdsspel, men jag förstår ju, de vill väl antagligen göra någon slags racingspel. Där man ska köra i terräng på tid eller något. Men å andra sidan skulle de kunna göra ett racingspel, ja visst du kan racea också alla Motorstorm, men framförallt så är det så här att du ska ta det från punkt A till punkt B och lite så här som Train Sim är, det händer egentligen inte så mycket, men utmaningen finns i, alltså i Train Sim nu, och jag är dum i huvudet som tycker om det, men det är liksom röda och gröna signaler. Här skulle det kunna vara bara olika så här, du ska ta den här lasten, så lite som Trials. När de hade sina otroligt dumma lägen, när de hade en bomb i ett flak och skulle ta det över någon så här hinderbana. Ja. Att ta med den här lasten och så är det såna här typ av backar, det är snårigt, det är lerigt, det är vatten och kom fram med så mycket liksom, ja, kvar i lasten som möjligt och det ska vara helt så här. Det är lite det jag hoppas på att det här blir, att det blir någon slags sån utmaningsgrej som Trials. Och jag menar om de gör likadant som Trials, att man... Du ser vad dina kompisar har gjort online samtidigt som du spelar. Ja, då är vi ju hemma. Mitt nya mission är att få loss den här jeepen från... Tror det går? Finns det någon tuta? Nej, inte vad jag märker. Jag kan inte göra det. Synd. Det går inte att gasa och komma framåt. Jag kommer däremot bakåt i den här lergyttjan här. Men det är väl något så här... Det tilltalar ju den där delen utav dig som älskade Gegamoja när du var liten också. Ja, lite grann. Den här som byggde liksom kladdiga sandslott och så. Ja, exakt. Och då ska du veta att det här passar mig perfekt med att den simulerar kladdiga sandslott. För att, det simulerar inte kladdigheten. Nej, för att jag lärde mig gå väldigt sent för att jag inte tyckte om att bli skitig om händerna. Bara sånt. Ja, men varje gång jag försökte gå på gräsmattan och så varje gång jag ramlade så tittade jag på händerna och så var det jord och då började jag gråta. Så jag sket i att lära mig gå för att jag tyckte det var jobbigt att bli smutsig med händerna. Det finns ett rasistskämt där, vet du. Dra det! Jag ska inte ta det.
Men alltså det här är ju dödsdömt att ta sig ner för. Och det är det här jag menar också, lite som i skärmen. Jag bara spinner och det går typ 1 centimeter i timmen om det är en korrekt hastighet. Så, ja. så går det ner för backen. Men tänk om jag hade haft en last och hade haft en tid att passa. Då hade jag kanske valt en annan väg för det första, men jag hade också börjat få lite panik nu och känt utmaningen. Ja. Fan, det går framåt, Mats. Jag tror jag kanske är på väg och klar. Ja, kom igen! Ja! Kom igen! Ah! Ja, du klara nu? Jag kom loss med bilen då! Halleluja! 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 Fan, vad underbart. Där, man blir ja. Glad. Nej, det enda som oroar mig lite är... Vad ska det bli för spel? För jag menar... Ja, Time Trial kan ju funka som uh-huh. liksom ett budgetspel. Kör runt i terräng och så, men... Om man bara kör runt i lera, det blir lite trist. Det måste finnas någonting att göra. Någonting som liksom driver dig och fortsätter att spela. Men det som jag också är liksom lite orolig för, precis som du säger, och jag håller med dig med det du säger, men det är det här att just nu har vi ett teknikdemo där det är en sandlåda som är, ja men det är kul att leka omkring i ungefär en timme kanske. Ja. Och sen så är det inte roligt längre. Nej, det finns inte så mycket mer att göra, och visst, jag förstår ju att det bara är ett teknikdemo, ja, så absolut. Ni får inte skicka arga mejl än, men... Simulator är ett nordigt punkt nu. Ja, tack. Men... Eller just det, Christian är nordigt punkt nu. Nej, du! Jag klipper det där. Men det är liksom... Jag har sett så många spel visa fantastisk grafik och liksom enorma ambitioner och sen bara bli en tummetott liksom. Mm. Det blir snyggt, det blir inget mer, det finns inget att göra. Nej. Och särskilt är väl det ett problem i simulator undergenren. Spin tires! Fan, jag tycker den här är lite mysig. Jag tycker att den är skön att sitta och testa och bara dra omkring i och bara prova sig fram den här lilla jeepen som Beata som jag parkerar här. Jaha, nu kan jag inte använda musen längre. Nu har det blivit så här kamerakontroll på musen. Why? Why? Va? Kan man göra det? Ja, titta, det kunde man. Det är klicka en gång på vänstra knappen så får du kamerakontroll. Åh, oh, hade jag ingen aning om. Det var ju asnice. Ja, faktiskt. Ja, nu är det kul att veta. Då ska vi se, jag är framme vid hinderbanan. Jag tänkte att innan vi rundar av här så ska jag bara åka här på den här betong, vad det nu är, ish-grejen. Som visar hur hjulen jobbar individuellt. Fan är det någonstans då? Det här finns är. Flera, men... Här är den med dropparna, betongdropparna. Precis. Och det är snyggt, men framförallt trovärdig fysik. Det är liksom... Man köper att det här är ett riktigt fordon med riktiga gummidäck som kör på riktig lera och betong liksom. Ja, exakt. Det är det verkligen som verkligen gör mig intresserad över det här teknikdemot. Kolla bara fjädrarna på lastbilen, bladfjädrarna som håller på att flexa liksom. Se om man kan se dem lite bättre därifrån. Ja, titta. Nej, men det här är mys. Det här är mys. Det är jävligt mysigt, men som sagt, gör ett spel av det så blir vi jätteglada. Men teknikdemon finns på deras hemsida, Ovis hemsida. Det är väl egentligen bara att googla Spin Tires. Vill du att vi fortsätter med simulator söndag? Är det någonting speciellt du vill se? Eller vill du bara dela med fantastiska simulatorminnen? Eller framförallt berätta att vi är lite sjuka i huvudet? Då mailar du mats@nordit.nu. Men vill du prata goda Va? Saker? Då mailar du simulator@nordit.nu. Och glöm inte podcasten och våra Twitter och Facebook och tjofaderittan på nördigt.nu eller nordigt.nu. Och om du vill att vi ska sluta med de här fånigheterna, så vad är det för fel på dig? Ska jag köra våran numera klassiska hälsningsfras? Är det klassisk redan? Måste man inte använda den mer än 2 gånger? Det är andra gången nu. Jaha, du menar ja, så. Okej. Ja, använd den då. So long! Man måste säga det på rysk. Med rysk brytning, för det är så dåligt så att det håller inte annars. Nej. Men det passar extra bra, jag måste byta till jeepen då så att det är den ryska militärjeepen. Är du med? Ja, jag är med. So long, simulator!